Vilket fel gör hon? Och då får vi titta på hur ser beräkningen ut, både som uppgiften står och det som slås på räknaren. Och då ser vi här att jag har en täljare som är 42 adderat med 18. Och sen ser jag en nämnare som är 2 adderat med 8. Men här när man ser vad som slås på miniräknaren så räknar man inte ut resultatet på den här täljaren och dividerar det med resultatet på nämnaren, utan det man gör det är att man räknar den där divisionen. Så det som står här, om jag skulle skriva det på det här sättet, så står det 42 adderat med 18 delat med 2 plus 8. Det är så där det står. Det är inte så där. Så det man ska göra då, vilket fel? Jo, felet är att man ska ta hela täljaren och dividera med hela nämnaren. Det görs hon inte. Så.